ballongarna och ner i källaren snabbt, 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 snabbt. Larm! Kom, gumma, kom, kom. Men vad händer, pappa? Är det krig? Övningen avbryts. 6 minuter och 45 sekunder. Hade det här varit skarpt så hade vi varit döda vid laget bara för att Chloe skulle hämta sin kanin. För i helvete, Fredrik! Skämtar du med mig? Men seriöst? Jag vill bara familjens bästa. Det är viktigt att öva. Det som inte fungerar i vardagen, det kommer heller inte att fungera i krig. Vet du vad? Nu öppnar du dörren. Jag vill att när det är skarpt sen att du säger anhållen. Nu öppnar dörren för i helvete! Oh, ja, ja.